Hej, välkommen till Börslunch tisdag den 28 mars. Ja, börsen handlar just nu runt nollan. Morgonens stora nyhet är naturligtvis Ericssons vinstvarning, men den aktien är bara ner 0,7 just nu. Ja, innan vi släpper loss våra gäster ska vi lyssna på vad Inge Heidorn sa i morse angående Ericssons storstädning. Aktien är upp 25% senaste månaden på förhoppningen att börja skriva på någonting och att man skulle mörda med Cisco och sånt, vilket jag inte tror på någon. Så att säga, någon av de här historierna. Så att jag kan inte riktigt förstå för man handlar den här aktien på den här nivån. Jag skulle inte köpa den här aktien. Under 45 kronor skulle jag kunna titta på den, inte annars. Hela den här intervjun med Inge finns såklart på efn.se. En rätt hård dom. Under 45 ska man inte ens titta på den här. Vad säger du, Carl? Jag tycker att det är för svårt att kika på ett bolag som har sådana här problem. Att Ericsson, ett Nokia, när man har sådana här enorma problem. Det är jättesvårt att bedöma och då känns det som att det inte är väl spenderad tid att lägga för mycket energi på Ericsson. Det är bättre att hitta bolag som är välskötta och går bra. Det är vi egentligen. Men Börje då? Nej, men Börje tror jag, det tror jag är lite överskattat att tro att han ska kunna ordna problemen så snabbt i alla fall. Och jag vet inte om han, det ska bli kul att se om han är rätt man på rätt plats. Jag tvivlar på det. Alla svenskar älskar Börje och jag tycker Börje är jättebra, men jag tror man sätter lite för stora förhoppningar till Börje på det här. Och sen Ericsson otroligt komplext. Det finns ju väldigt få analytiker som över tiden haft rätt i Ericsson. Och jag skulle inte heller köpa aktien på de här nivåerna. Absolut inte. Hans situation är inte logiskt att han är i USA. Så ja, det är ju givet hans bakgrund så det enda jag kan tänka mig är att man ska dela upp det. Att han ska ha en finansiell take på hela. Vi kan titta på den här intradaggrafen. Jag vet inte om den har varit uppe. Men det var liksom ner som en sten och sen är den nästan på noll nu. Den är faktiskt på plus nu. Men det här säger lite grann om marknaden. Alltså alla negativa nyheter skakar man av sig eller om någonting är lite halvdåligt. Man köper det som går ner. Det är ungefär som att börsen går ner 0,9 en dag. Då måste, den genast måste man in och handla och så stänger den ner 0,2. Och så. Det är väldigt optimistiskt nu. Och det är ett bra... Marknaden är väldigt stark. Och det visar sig Ericsson också, tycker jag. Mm. Vi hade just den som ett exempel på hur stark marknaden är, för Dow Jones är ner 8 dagar i rad. Det är tredje gången i historien. Andra gången till och med. Andra gången i historien. Här kan vi se både Dow Jones och S&P 500. Men det är inte någon stor rörelse, det är 2% liksom. Ja, och så har det varit. Volatiliteten har ju varit väldigt låg under lång, lång tid. Det har liksom tryckts uppåt hela tiden. Börsen, index i USA går upp, det går väldigt sällan ner. Nu har det uppenbarligen gått ner 8 dagar, men det är då 2%. Liksom. Ja, det är ingenting. Att det är mer, ja. Så det är stark underton, brukar man säga. Du tycker ju börsen ska ner mer. Börsen ska ner mer, men det kanske inte är närmaste veckorna. Men man vet ju aldrig när det händer någonting. Jag tycker man såg nu med den här Trump, när han misslyckades med Obamacare. Då, det bockar man snabbt av och säger att det blir nog en bra skattereform istället. Men liksom, kommer det lite fler problem, då kanske man börjar tvivla. Sen är det väldigt viktigt nu att det kommer komma väldigt bra rapporter i Q1 från verkstadsbolag och så. Så att, det är viktigt att det där håller i sig, att det är fortsatt bra efterfrågan under sommaren och hösten. Och gör det inte det, börjar man märka att det viker lite grann, som jag tycker man ser bilförsäljning i USA, är lite halvknackig, begagnade bilarlagren var jättehöga och sådär. Då kan man tappa tro. Och då är mediebruset istället, därför går det ner. Just det. Så att det svänger ju väl snabbt när det gör det. Ja, vi får se då. Vi väntar på den snabba svängningen. Ja, många bolag har ju kommit och är på väg till börsen. Och vi undrar ju då om kvaliteten är lika bra som tidigare. Och ser man på den här grafen så är det ju faktiskt så att man får bättre avkastning i IPO. Så i alla fall i USA. Vad säger du, Carl? Nej, men om det har kommit 15 bolag till börsen i år så ska alla dra sina generella slutsatser att nu är det högre lägre kvalitet. Det kommer fler bolag. Det är lite mer hot money än tidigare. Så då måste man gräva. Men om man är duktig på att titta de bästa bolagen så är möjligheten kanske bättre nu än för ett år sedan vad gäller IPOs. Jag tycker att man måste göra lite mer jobb. Det är ju många bolag som IPO, så då blir det ju... Någon borde ju vara bra, eller hur? Ja. Så att jag håller med dig. Så kommer det 15, det är klart att det finns fler dåliga bolag, men det finns också fler som faktiskt är intressanta. Och jag tycker att för vår del i alla fall så är det lättare i år än förra året att hitta riktigt bra bolag. Och det är inte bolag som man vill äga första dagen, utan faktiskt bolag som man vill äga 5 år plus. Där har vi hittat fler. Och vi tecknar aldrig någonting som vi inte tror på, så vi är aldrig med i några emissioner förutom en som vi kommer komma till senare då, i år. Ja, för det är två bolag som har kommit till börsen i år, på huvudlistan ska tilläggas. Oncopeptides, svag inledning. Ja, Mips, jättestark inledning. Om man börjar med Mips då, ni var ankar investerare i Mips. Nej, men jag tycker att det är ett fantastiskt bolag, men det är dyr värdering. Så vad ska man tro på för att kunna investera på 5 år? Men tror man att de 20 års mål, när man gör en omsättning på 400 miljoner och en ebit-marginal på 40%, ja, men då kommer värdet om 2020 då vara kanske kring 2,5 miljarder kronor. Om man sätter 15 gånger ebit.
så måste du diskontera tillbaka. Men det är 1 miljard i börsvärde. Ingrediensbolag, precis som Gore-Tex, som säljer teknik då, till hjälmar. Mm. Så att, höga marginaler, bra management. Lite svårt att avgöra hur stora konkurrenter som kan dyka upp. Precis. Men ta som exempel då. När det blev obligatoriskt att tävla med ryggskydd i skidåkning, vad hände då? Alla i Sverige åkte och köpte ryggskydd. Första januari 18, då kommer det bli obligatoriskt med Mips-skydd i ridhjälmar för de som tävlar. Vad kommer hända med ridsporten? Och det kan man ju måla upp ett sånt scenario inom allt från motocross till motorcyklar till olika idrotter. Så det är ju långsiktigt. Jag gillar det Carl säger att han investerar på 5 års sikt i bolag. Mm. För att vi tittar ju också mycket längre fram. Om man tar Oncopeptide så som har gått väldigt dåligt. Jag begriper inte att folk tecknar en aktie och säljer den 10% lägre första dagarna. Jag förstår inte varför man köper en sån här aktie, vet du, det kommer inga nyheter närmaste halvåret eller så. Det är bara, det här ska man stoppa i byrålådan. Och vi investerar ju, vi gör ju som så att hittar vi ett bolag som vi nu tror på, vi vankar investerar i Oncopeptides. Jag kan ju inte säga att det här med säkerhet kommer gå i mål, men jag vill ju lägga några procent av fondens kapital i det här bolaget, för går det bra då är det 5-10 gånger pengarna, men det kommer dröja 2 år innan jag vet att det är bra. Det kommer komma lite data på resans väg och då kommer, om det är bra, kursen gå upp lite grann. Och är det solida data, då ligger jag kvar och så får den växa i fonden. Det är ungefär som Hansa Medical har gjort. Vi har ju inte sålt några Hansa direkt, utan vi ligger kvar. Och den har ju utvecklat sig alldeles utmärkt. Kommer förhoppningsvis och sannolikt har ökat för att det kommer gå ännu bättre. Va? Och det finns ju betydligt mer potential i Hansa än dagens kurs visar. Va? Jag tycker egentligen att alla de här bolagen, vi är sämst egentligen på den här förlustbolagen som är lite biotech. Jo, men många ska jag säga, svenska förvaltare kan ju, vi säger så här, jag kan inte äga bolag som inte tjänar pengar. Ja. Mm. Och därför Mips är ju ett jättefint bolag och alla ville köpa Mips i samband med introduktionen. Den var ju jättehet. Ja. Och de tjänar ju lite pengar, eller hur? Men det unika med Onco, det är väl ändå att det är kanske inte så digitalt som folk säger. Det är inte fas 2, fas 3, 1 eller 0. Nej, kanske det inte. Utan det känns lite som att scenariot inte lika digitalt som de flesta andra. Nej, men för mig är det, känns det digitalt ändå, kan jag säga. De har bra fas 2-data och sådär, men det kommer lite data i slutet på året. Det kan komma kanske tidigare än så. Om den här öppna studien, hur det går. Men du vet svaret, tror jag, efter det här årsskiftet lite grann, eller i alla fall en trend ordentligt. Och det blir lite digitalt i de här. Det blir ju egentligen noll eller väldigt mycket, mycket mer. Men det gäller att försöka hitta de bolagen som man tror på själv. Sen är man ju inte professor i medicin eller något sånt där, så jag kan inte sitta och säga att det här kommer gå jättebra med säkerhet. På samma sätt som jag inte skulle tro på någon som sa att det här kommer gå åt skogen med det vi har vet idag. Men då har också investerat i Onco. Ja, nej, men då har det var roligt. Vi är med. Men vi visste inte. Vi vågar inte vara lika publika som du. Åh, vad skönt. Då kan du köpa 10% billigare nu. Men det är öka upp. Smarta personer som kan den här sektorn är ju med och har investerat mycket pengar. Och det kanske inte blir så digitalt utfall. Nej. Så det är ju ett av få bolag som är med idag lite längre. Men jag tycker fortfarande, och jag imponerar så att ofta du är duktig än vad vi är. Jo, men vi håller ju i så länge det inte kommer dåliga nyheter så ligger vi ju kvar. Och jag menar, vi håller inte på att trada runt. Tänk om jag hade sålt Sobi när de gick från 20 till 30. Det är jättesvårt att komma in i bolag när de helt plötsligt står i 40 igen. Liksom det funkar inte. Man måste bestämma sig. Det här tror jag på med den information jag har idag. Och så länge det löper på, då ligger man kvar. Hålla på att trada runt i såna här bolag, det tror jag är helt fel. Alltså. Jag är helt andfådd. Det är kul att lyssna på er. Det är skönt med någon som är lite långsiktig, som i Mips. Då, till men exempel. Är inte lite typiskt för den här marknaden vi är i nu? Att man tradar mer, att det blir såna här korta puckar. Varför ska jag vänta i 5 år på någonting som jag avkastar nu så lätt att tjäna pengar nu? Jo, men säg att Onco skulle gå upp 20% härifrån. Mm. Då, alltså, den skulle vara 10% över introduktionskurs. Det är säkert många som tänker, åh, nu har jag tjänat 20%, nu säger jag. Men det finns faktiskt möjlighet att tjäna 5-10 gånger pengarna. Säljer du och så står kursen 2 kronor högre en vecka senare, då kanske du inte köper tillbaka dem. Liksom. Då hoppar du in i något annat istället och så håller folk på så där. Det är inte min stil. Jag är kanske för dålig på att göra det. Jag kanske har upptäckt det. Vad går vi från här? Jag vet inte riktigt vad vi ska gå vidare här. Det är så kul att lyssna på. Det är så kul att lyssna på, men vi kan väl fortsätta där. För du Carl ville ju gärna komma hit och sitta med just Max. Mm. För du har ju varit här och så har pratat. Ny teknik är ju mycket gaming och mycket tech. Mm. Men du vill prata med tech idag. Nej, men det är lätt att glömma att medicinteknik är faktiskt det området där vi har investerat mest sista året. Och medtech är ju vår största sektor nu. Och skillnaden mot IT är väl att inom IT kan det komma någon ny fantastisk liksom, talang och bara sluta ett bolag. Men inom medicinteknik, när de har bolagen, när de kommer in på stora sjukhus i USA eller får ett FDA-godkännande på en produkt, så blir det så sticky business. Det får liksom en cykel ibland på 5, 10, 15 år på en produkt. Så vi tycker att teknikhöjden inom medicinteknik är lite lägre. Så det är lättare för oss, lättare att prognostisera då. Mm. Och IT är ju lite, det är väldigt mycket hotstocks.
Sen är det så också i medicinteknik också. Men... Ja, det är det säkert. Men IT tycker jag det blir så... Jag skulle vilja hitta ett bra IT-bolag som skulle kunna växa som ett biotek eller läkemedelsbolag. Men de blir ofta utkonkurrerade av amerikanska bolag som har en mycket större hemmamarknad. Och som på... Jag får en sån här känsla att det är mycket svårare att lyckas där. Men jag kan ha fel. Alltså. Men jag försöker ju också hitta den typen av bolag. Men det är svårare, tycker jag. Mm. Jag vet inte, men det är... Karl har tre förslag. Mm. Ja, men det är titta... väl på läkemedels- eller medtech-sidan. Medtech-sidan. Vi ska titta på en graf på hur det har gått för tre medtech-bolag. Det har gått fantastiskt bra, men du tycker fortfarande att alla de här tre är spännande på ett eller annat sätt. Alla tre är spännande. De är lite olika fas. Och jag vet inte vad vi ska börja med, men ta då ett Sectra. Det är ju ett etablerat bolag, 5 miljarder börsvärde. Mm. Otroligt duktig vd. Och vi funderar på, ja, men vad blir stort om 30 år? Ja, men det kommer vara IT och hälsa. Och det här bolaget är världsledande på IT-imaging, digital patologi till exempel. Mm. Och om vi ska klara den här välfärdsutmaningen, ja, men då måste vi gå över till digitala system. Och de är väldigt, väldigt duktiga på det. Sen så är bolaget lite högt värderat nu då, 30 gånger EBIT. Har de konkurrenter? Jag är liksom det finns större, många av de stora, men de har inte riktigt... Alltså, de har stått sig superbra. De är väldigt, väldigt duktiga. Ja. De har en kärna där de har en stark marknadsandel. Och de är supernördar. Supernördar. Ja. Vilket... Är de säljare då? De har blivit där. De har inte så mycket för det, men de har blivit mycket bättre på det. Så att det är ett lite stabilare bolag än de andra två exemplen. Men fortfarande liksom på 3-4-5 år, liksom digital IT och imaging kommer bli väldigt stort. Det kanske fanns en chans för dig att komma in där. Det var ju liksom inte så bra mottagande av rapporten. Det kanske vi ska titta på. Mm. Men det är en hög värld, men de har också en kassa som är värd 200 miljoner. Exakt. Och det som är så intressant med det var ju för att de blev av med det här Philips-avtalet för 15-16 år sedan. Och alla så nu är det kört för dem. Mm. För det var liksom, men de klarar sig bättre än Philips efter det på det här området. Så att de har ju tekniknörderi. Men oroas du av orderingången som var lite svag då senaste kvartalet? Ja, men det är som Mycronic Mydata för några år sedan. Det här är lampebusiness. Men du vet att de har en bra kärna. Så det är det enda som betyder något. Återigen, om man kan vara lite långsiktig som Max då. Mm. Som vi försöker vara. Ja, vi försöker. Det är inte alltid lätt. Nej. Men när man lyckas med det så spelar det ingen roll. De är superkul att träffa dem där nere i Linköping. Carl får ta med mig då. Ni kanske äger väldigt mycket i bolaget. Men Camurus är också sånt här. Jag måste ju få nämna det bolaget. Absolut. Också. För det är ju helt felvärderat, tycker jag. Jag begriper ingenting. På vilket sätt då? Nej, men de har ju nu de kommer ju ha en produkt i början på nästa år. Den kommer att godkännas runt årsskiftet i både USA och Europa. Mot opiatberoende sen har de en produktportfölj eller en forskningsprodukt som är så här. Med stora läkemedelsbolag som de samarbetar med i olika... med olika applikationer. Och det är ju inte medicinen som sådan, det är ju hur du distribuerar ut den. De är ju ett drug delivery-bolag, så du löper ju ingen medicinsk risk i den omfattningen att läkemedelspreparatet i sig inte skulle fungera. Men om de har en bra kärna då? De har ju en otroligt bra kärna och en jättebra pipeline. Så om det kanske är en mindre position för i dagsläget, vad skulle krävas för att du ska öka upp? Ja, men den har ju blivit... Jag har ökat upp nu. Ja, men när jag var ju ankarinvesterad på 57 kronor för 1,5 år sedan. Jag köpte... ytterligare aktier på 103 någonting här nu för några dagar sedan. Jag tycker det här är... Vi är nära 5% i det bolaget idag. Och jag tycker det här bolaget, med det nyhetsflöde som kommer komma från 1 april fram till årsskiftet, så kommer den stå mycket högre. Och det kommer milestones när den är registrerad. Marknaden för opiatberoende har ju faktiskt uppmärksammats. Det är inte bara det. De har nog varit i samarbetet inom cancer och så vidare. Men det... Ja, det förstår. Det är skitbra. Ja, men det där är... Jag förstår hur du tänker. Och det är ju inte samma potential då som ifall en sån här oncopeptides slår väl ut på, om några år, som vi vet. Men det är ändå otroligt tryggt och säkert bolag att köpa idag, tycker jag. Där känner jag mig inte alls orolig. Mm. Det är så roligt att höra. Det är inte bara spännande bolag det här, utan de är ganska låg risk också. Det finns ju inga analytiker som följer dem knappt. Jag blir alldeles upprörd. Liksom. De följer Bulten och allt vad de heter. Alltså, samma market cap. Ja, men det är klart att mäklarfirmerna går lite grann efter vad market cap är. Men det finns ju en uppsjö av mindre verkstadsbolag som det finns varenda bank- och fondkommissionär följer. Men i Camurus är det fortfarande de som emitterade bolaget, Carnegie och Handelsbanken, som följer dem. Ja. Det är bedrövligt. Men det har man ju sett massa bra kvalitetsbolag mindre som ingen följer. Ja, det är väl ett underbetyg då, de här bankerna. IFS, noll analytiker, den blir uttryck från börs. Ja, det är verkligheten. Nu ska vi ha ett eget program om fan. Ja, vi får förlänga programtiden, så blir vi lite upprörda ibland. Det Ericsson, vad är det, 40 analytiker, 50? Och ingen vet ändå. Och alla säger samma sak. Ja, nästan.
Berlin. Ja, nu blir jag också förbannad. Nu är vi så upprörda. Nu avslutar vi. Imorgon är vi tillbaka. Då ska vi prata lite fastigheter med bland annat Peter Norhammar. Tack.